Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nastagatan 13 i Örebro samt Blackstone Steakhouse på Storgatan 3 i Örebro. Johan, veckans sista pass precis avklarat. Hur var fredagsträningen? Bra, det var en liten recap i morse på vad vi har gått igenom under de här två veckorna, eller en och en halv. Sen var det lite kamp, ett bra ispass i benen inför helgen. Vi var lediga igår från isen, vi körde på rätt bra idag och sen om lite, faktiskt lite kvar uppe i gymmet, men sen är de klara för helgen. Ja, killarna har varit på i en och en halv vecka som du var inne på. Vad har du fått säga från laget under den här tiden? Ja, men jag tycker lyhördheten. Nyfikna, väldigt professionella. Allting jag ber om, det tycker jag att de gör sitt bästa om att leverera. Alltid skön energi. Man hör liksom att det är mycket stoj och stim och lite snack här där, så det är bra. Se fram emot att få lite matcher under bältet så man får se var man står någonstans i processen. Det hjälper hela tiden att liksom få lite kvitto på var vi är någonstans. Rent spelmässigt, Johan, vad har ni fokuserat på träningarna? Ja, men vi har gått igenom de stora delarna av playbooken så att säga. Vi börjar med spelet med puck. Vi tog oss ut första dagen var fokus på uppspel, urspel och egen zon. Andra dagen att ta oss igenom mittzon, effektivt, spelvändningar, ingångar, anfallszon, anfallsstrategier. Tillbaka till att bli forecheck, backcheck, mittzonspress och försvarszon. Så att vi har tagit lite på allt möjligt utom special teams och tekningar. Så att tycker vi känns som att vi är hyfsat okej. I onsdags fick du träffa publiken för första gången på årets ispremiär. Hur var hela den upplevelsen? Nej, men härlig. Man ser fram emot en fullsatt Bern Arena verkligen. Att det kommer så mycket folk på en sån start, det tycker jag känns bra. Jag tycker att det känns som att det, som jag sagt innan också, det är bra go i den här staden. Den är offensiv, positiv. De ser fram emot säsongen ska börja lika mycket som vi gör. Nästa vecka drar vi igång matchandet. Vad har du för förväntningar på nästa veckas två matcher? Nej, men att vi sätter en del av de saker vi snackar om, sakerna som är viktiga. Speciellt strukturen i egen zon, hur vi spelar oss ut i egen zon. För det är en liten skillnad från vad man är van vid här. Och vi har nött på det ganska mycket varje dag så att det sitter i ryggmärgen. Men ändå, det är någonting som vi kommer behöva på här närmast månaderna och hela säsongen. Men just det är väl kanske nummer ett. Så att vi har liksom fart och energi i spelet, att vi visar att vi vill vinna. Resultatet är givetvis inte det viktigaste, men man vill ändå alltid vinna. Igår hade ni en liten familjedag ute på Loka Brunn. Hur viktigt är det att göra sådana typer av grejer vid sidan av isen? Jätteviktiga. Och jag tror att för familjer, fruar och barn att få vara med och känna sig delaktiga och bli en del av familjen, det är jätteviktigt. Och jag tycker att det syns inte upp killarna också. De njöt. Det var skönt. Fantastiskt ställe där ute. Jag har inte varit där förut, så det var en väldigt positiv upplevelse. Härligt, Johan. Tack för den här veckan och trevlig helg. Tack så mycket.